Hej på er, alla underbara följare och tittare. Alltså vi är så glada att ni hänger med oss på vår kanal Gullarullans äventyr. Med mig, Åsa och Johanna och mopsarna Zorro och Dora. Vi är ju lite efter, men vår plan är att någon gång kanske vi ska testa det där med nutid och lägga ut en eller två filmer i veckan. Men då behöver vi komma ikapp först. Och det är ju så att på somrarna 8 veckor så är vi på Öland och har hemester och njuter av livet på Öland. Och det blir väldigt mycket utflykter och filmer och besök och husbilskompisar och husbils hemma hos. Och dessutom de här 6 veckorna, eller var det 6 veckor, som vi var uppe i Norrland så hade jag i princip inte mycket täckning. Så det kanske blev en eller två filmer gjorda. Så det blev också väldigt mycket filmer och material. Så därför så är jag lite efter i tiden. Men ha tålamod. Min plan är när jag är i fatt med alla filmerna så ska jag testa och se om det går att ha fasta dagar och komma ut med nutidsfilmer. Vi får se hur det går. Jag skulle ju vilja testa det någon gång. Men jag är ju som jag är och vi är som vi är. Och ja, vi är himla glada att ni följer med i alla fall på vår kanal. Oavsett vilken årstid vi befinner oss i. Ha det så himla gott nu. Kram, kram! Nu har jag monterat min nya Air Up med honungsmelon. Aldrig smakat det här förut. Det ska bli jättespännande. Nu måste jag dra upp den här tydligen. Så att, annars kommer ingen smak. Så nu ska jag dra den här uppåt. Tills jag känner ett motstånd där. Där kom motståndet. Så. Så ser den ut. Vattenmelon. Nu ska vi se hur det smakar då. Ja, det var kanske inte vattenmelon som jag hade tänkt. Det smakar ju absolut lite vattenmelon åt det hållet. Lite parfymerat på något vis. Men det, jag känner ju också att det är vatten jag dricker. Det är inte så här, åh, jag dricker vattenmelon. Vi får väl se om det blir bättre. Men jag tyckte det var ganska svag den smaken ändå. Men vattnet blir ju godare än bara vanligt vatten. Det blir det ju. Och jag vet ju att jag blir lurad så att jag vet ju att det är vatten. Då har jag jag ska testa en annan smak också för jag blir så nyfiken på det här. Nu har jag Virgin Mojito här. Ska vi se hur det smakar. Ja, den är laddad. Undrar om man måste kanske hålla den nära näsan samtidigt. Ja, det var lite mer spännande. Men jag är nog dålig på att lura min hjärna för jag känner att det är vatten. Men ja, den var godare än vattenmelon. Eller honungsmelon. Församlingshemmet skulle ha utställning på Lapptäcke idag. Men då är det väl den här byggnaden då som är församlingshemmet. Jag tycker om de vilda. Jag tycker det där var finast den blåa. Vilka? Stora? Blåa. Mm. Jag tyckte om den där med blommorna, den gula.
Vilken var hennes? Det var väl roliga. Nu vet jag inte om den ligger en suicidkort, så jag vet inte om det är allt hennes. Du kanske får den då? Keramikfåren. Ja, det tror jag. Vet du vilken som Maria har gjort av det här? Är det fåren eller är det fler? De här fåren, alla fåren är hennes. Annars är det ju Kokons keramik. Oh. Maria har gjort även de här roliga. De roliga. Den var ju rolig, fårprästen med ett öra nu. Eller så har det tappat, han har tappat örat där tror jag. Ja, men kanske fällt örat bakåt bara. Nej, det ser ut som det var ett hål där. Ja. Ska vi ta undan den. Det ska nog vara så. Nej, det är trasigt. Kolla, det är en tavla. Konsten är ju Kristine Hallberg, den textila konsten. Det finns mer i mitt café. Ja, okej. Det kanske är något som du önskar dig till 80-årsdagen. Ingen konst, nej. Nej. Bönst. Har du inte köpt den då får vi köpa den då. Jag bara kolla i delikatessbutiken. Ja, men jag testar gärna den. Mm. Det där, det andra för någonting? Det där är en kladdkaka med riktigt smör och citron. Citronkladdkaka. Serveras med vissa grädde. Citron, så jag tar citron. Du tar en sån istället. Ja.
Men du, då ångrar jag mig. Jag tycker den ser också god ut, citrongrejen. Men du, Gustav, jag står fast vid mitt beslut. Där kan man inte påverka vad som är en försäljningsknep. Nej, nej, nej. Ja, jag har en faktiskt med flärk. Kan det göras? Fira Victoria-dagen. Än så länge är det väldigt lugnt. Nu på morgonen. Här ska hon nog också åka då förmodligen eftersom det är här åker hon upp till torget säkert, ja. Så nu får ni se kortegevägen. Innan all publik och innan hon åker. Får se om det är något på torget då. Jättehärligt ju. Det är verkligen en folkfest denna dag då Victoria väljer att fira sin födelsedag. Funktionärer är ute och pekar och sätter upp saker. Ballonger är det här runt torget. Blågula ballonger. Hon kanske ska åka här framför kyrkan, kan jag tänka mig. Här har de någon stor scen med ballonger också.
fram den. Vänta. Förbereder dem för fullt, sätta upp banderoller och ja, det är nog aktiviteter. Kortegen går, grattis Victoria står det där uppe på stadshuset. Så det kommer nog vara mycket. Fina Borgonsbion. Det är också klippt här i kanterna. När de kommer med häst och vagn här. Så en liten tipspromenad här om Victoriasågen. Längs med de här stigarna som är uppkallade efter kungligheternas barn. Igår spelade jag Niklas Strömstedt uppe vid Soliden, så han såg jag nu i randig tröja. Kanske var på väg att spela tennis eller något. Så det är en spännande dag den här 14 juli, kronprinsessans födelsedag. Det har verkligen varit olika genom åren. Nu har de ju flyttat konserterna sedan pandemin upp till Borgholms slott. Det har varit alltid på IFK arenan. Men här är olika kronprinsessan Victorias fondfrågor. Då är det en fråga här till exempel. Vad heter årets Victorias stipendiat? Duplantis, Karlsson eller Landeskog? Och det vet jag är Erik Karlsson. För Duplantis var förra året. Men när jag ändå är här så kan jag ju visa er någonting annat i vår lilla slottskog. Nämligen den berömda bombkratern här. Och ibland kan man se människor klädda i andra världskrigets, eller om det var första, nej andra, som står och tittar här på bombkratern. Och då står det här, den 24 juli 1942 blev en skräckens natt i Borgholm. Den är fortfarande bevarad i mångas minne. Ett okänt flygplan fällde flera bomber nära staden. Här ser du kratern efter den största. Det var ett starkt spårljus. Brandbomber föll över slottsmurarna och slottsområdet. Tack vare att det regnade orsakade de ingen större skada. 8 sprängbomber. Den största vägde 350 kilo och bildade den krater du ser framför dig. Ingen människa skadades, men träden genomborrades av splitter och avlövades helt inom ett stort område. Och en telegrafledning förstördes. Sverige var neutralt under andra världskriget och det spekulerades i om det var en felnavigering eller en planerad attack. Det lär vi aldrig få veta. Så här är då den här bombkratern. Och allt det här avlövades då runt omkring. Kanske svårt att se djupet, men så var det i alla fall. Ja, och Victoriadagen är något speciellt här i Borgholm. Det är nästan som vår nationaldag. Det kommer massa press och det kommer kungligheter och kändisar och turister och alla vi som bor här och Öland och Kalmar och kanske i närheten vill vara med och fira på ett eller annat sätt. Och nu har de ju börjat sedan förra året tror jag med kortege då genom staden med häst och vagn. Och det, jag tycker det är supermysigt. Alla är glada, alla står och viftar med flaggor och ja, det är mysigt helt enkelt. Så jag gillar Victoriadagen. Och en av de bästa ställena med Borgholm, det finns väldigt många, älskar ju slottet till exempel, men slottskogen som vi är nästan varje dag. Det är en favorit också.
Vad ska du hitta på nu? Jag måste läsa. Jag måste ha mina glasögon för jag ser inte den här lilla texten. Kolla. Nu ska vi använda gelatin. Oxe i mitt huvud. Och sätta upp håret. Så när man sätter upp håret och man har en sån här frisyr. Då betyder det inte att man sätter upp din toff så här. Utan nu ska vi sätta upp det så här. Som jag hade när jag var yngre i den här kroppen. Mm. Men jag var lika gammal som jag är nu i själen. För själen har ingen ålder. Så du ska hjälpa mig med det. Jag tycker det är jättesnyggt med gelatin. Med gelatinhår. Jag tycker det är jättesnyggt med tuppgum. Ja, då kör vi. Är det en varm eller kallrätt? Det måste ju vara en kallrätt mitt hår. Det borde vara en kallrätt. Ja, jag vill inte ha varmrätt i hår. Hur många okej, var det så? Kalla rätter. Smält bladen över vattenblad. Nej, över vattenbad eller i mikro. Okej. Låt bladen svalna innan du blandar ner dem i en kall vätska. Men jag ska inte ha blad i håret. Måste jag inte ha? Nej, men bladen löser ju upp. Gör den det? Mm. Nej, för i varma rätter står det att den löser upp sig. Mm. Rör ner de blötlagda bladen direkt i den varma vätskan. Och rör om tills de har löst sig. Det står ingenting om att de kommer lösa sig i den kalla vätskan. Men det brukar väl inte vara blad i kalla vätska, brukar det? I sådana här geléer och sånt, det verkar konstigt. Nej, det löser säkert upp sig. Det är nötkött i alla fall. Okej. Okay. Innan jag blandar dem med 2,5 deciliter vätska. Roligt. Mm. Det var jättelänge sedan jag hade ett uppkamp. Mm. Använder man ditt tapetklister för? Hur då? Visst har du svalnat. Nu blandar vi ner de svalnade gelatinbladen i vatten. Yes, med ett sugrör. Och nu ska du suga upp vätskan och spruta ner det i håret på mig. Slipp jag ta på det. Nej, du får själv gegga. Jag ska blåsa håret. Mm. Och Dora tycker inte om någonting som låter. Mamma vill ha en bild sen. Mm. Det känns jävligt löst alltså. Det är ganska varmt för mig så jag vet inte hur nära min huvud. Nej, det blev ingen tuppkam med halva... Ja, vad var det nu då? Fem... Det blev för hård. Ja, för fast gelé. Men det blev inte fast, det blev väldigt mjukt. Så nu ska vi pröva med dubbelt så mycket geléblad. Det blev en liten i alla fall, eller? Ja, det står ju lite på mig, men det är lite halvfräst tycker jag. Men jag har ju tagit alldeles för mycket vätska. Mm. Ja, de känner ju att det luktar kanske nötkött, det är därför det är så intressant. Ja, det är klart. Tuppkammen som är väldigt tunn, det blir lite mer som spikes, men... Mm. Det kommer bara bli bättre och bättre. Det är roligt med tuppkam, jag tycker om tuppkam. Mm. Och spikes och sådana frisyrer.